På en geriatrisk avdelning på ett sjukhus i Skottland fanns en gammal dam som inte såg ut att intressera sig för omgivningen utan bara satt och stirrade ut genom fönstret. När hon var död fann man dikten "Vad ser ni, systrar?" bland hennes papper som sedan översatts av Eivor Niklasson. Vad ser ni, systrar? Vad ser ni? Säg. Öppna ögonen, systrar. Titta närmare på mig. Jag ska tala om vem jag är, som sitter här så still, som gör vad ni ber mig och äter när ni vill. Jag är ett 10-års barn med en far och en mor som älskar mig och min syster och min bror. En 16-års flicka, smäcker och grann, med drömmar om att snart få möta en man. En brud nästan 20, mitt hjärta slår volt vid minnet av löften jag givit och hållt. Vid 25, nu har jag mina egna små som behöver mig i hemmets lugna, trygga vrå. En kvinna på 30, mina barn växer fort och hjälper varandra i smått och i stort. Vid 40 är de vuxna och alla flyger ut, men maken är kvar och glädjen är ej slut. Vid 50 kommer barnbarn och fyller upp vår dag. Åter har vi småttingar, min älskade och jag. Mörka dagar faller över mig. Min make är död. Jag går mot en framtid i ensamhet och nöd. De mina har nog av att ordna med sitt. Men minnet av åren och kärleken är mitt. Naturen är grym. När man är gammal och krokig får den en att verka en aning tokig. Nu är jag bara en gammal kvinna som sett krafterna tyna och charmen försvinna. Men inuti denna gamla kropp bor ännu en ung flicka. Då och då uppfylls mitt medfarna hjärta. Jag minns min glädje, jag minns min smärta. Och jag älskar och lever om livet på nytt. Jag tänker på åren, de allt för få som har flytt. Och accepterar kalla fakta att inget kan bestå. Om ni öppnar era ögon, systrar, så ser ni ej bara en knarrig gammal gumma. Kom närmare. Se mig. Offentligt finansierat och driven vård bör även fortsättningsvis vara basen för framtiden för svensk sjukvård. Det betyder inte att allt är bra i den offentliga vården idag. Men det betyder att när man har problem så ska man inte tro att man lättast och bäst löser dem genom att privatisera. Det har ju blivit så egendomligt nu att i vissa kretsar så talar man om reformer enbart när man privatiserar. Så att man har gjort en hopkoppling mellan att det finns ett problem och då måste man privatisera. Vad vi måste så att säga bli mycket bättre på är att identifiera vad som faktiskt löser problemet. Det finns också en privatisering inom den offentliga hälso- och sjukvården som är allvarlig. Och det är att man börjar och säga, nu så har vi inte råd längre. Även om vi kallar det offentlig vård så måste patienterna betala mycket mer. Vi flyttar över, det kan inte ta det från skatter längre, utan vi måste ta det så att säga från patientavgifter och annat som man betalar så att säga när man blir sjuk. Och det är det mest orättvisa sätt som finns nästan att finansiera sjukvården. För det betyder, om man antar att man ska ha samma vårdutnyttjande, det betyder att de som är friska får betala mindre, men de som är sjuka får betala mer.
Det betyder att de som är resursstarka ekonomiskt, de får betala mindre. Men de som är resurssvaga, de får betala mer. Därför de har större vårdbehov. Och det betyder att barn och gamla får betala mer. För de är oftare sjuka och har större vårdbehov. Medan yrkesverksamma betalar mindre. Och det kan ju inte vara en rimlig utgångspunkt för en rättvis politik. Att öka så att säga trycket på de grupper som har störst behov av vård. Det blir nästan som en skatt på sjukdom och det är fullständigt bisarrt. Så vi måste säkerställa en solidariskt finansierad offentlig vård. Jag är allmänläkare och jobbar i ett serviceboende där det, som på många andra håll, är väldigt mycket av de intagna som har demens i olika grad. Det ligger säkert mellan 50-65% av alla intagna på mitt serviceboende som har demens i olika grad. Och där har ju detta med neuroleptika-användningen diskuterats mycket. Alltså starka mediciner egentligen mot psykos som används vid oro och förvirring och aggressivitet och annat på äldreboendena. Många gånger så kan läkemedel bli en ersättning för en god omvårdnad. Det är inte tillräckligt mycket resurser för en vettig sysselsättning och då tar det sig uttryck i oro och sömnsvårigheter och en läkare kan kallas in för att förskriva olika sådana här neuroleptika antipsykotiska läkemedel när istället boten hade varit att personaltätheten borde öka möjligheterna för att komma ut för fritidsaktiviteter, för sysselsättning och liknande skulle öka. Så det är ju väldigt allvarligt när och om läkarens läkemedelsförskrivning blir en slags ersättning för god omvårdnad och god personaltäthet på ett serviceboende. Gamla faste Reina, hon ska fylla 75. Ja, må hon leva ut i 100 år. Hon lever sina dagar på ett ålderomshem utan att tänka på de konsekvenser som det får för skattetrycket och för vårt lands ekonomi, den som är satt i skuld är inte fri. Spara, om vi ska klara att slutförvara våra åldringar fram till den dag de dör. Därför har vi tagit in en ny offert som sänker kostnaderna tvärt ifrån en mycket intressant entreprenör. Ja, vi ska skicka faste Reina till Ukraina. Då sjunker kostnaderna radikalt. För Ukraina kan ta hand om faste Reina och de tar nästa. Ingenting betalt, vi ska skicka faste Reina till Ukraina. För då slipper faste Reina bli så dyr. Hon som aldrig förut varit någonstans och får en sista chans att komma på ett utlandsäventyr. Så kommunerna tror att man kan spara pengar på det hela. Och de privata vårdgivarna tror också att här kan man tjäna pengar på vård och omsorg av äldre. Och det har lett till att man har minskat ner på personalen. Man har förändrat och försämrat på så sätt att också de äldre har fått utstå en dålig vård. Med mycket lidanden och även död på grund av det. Och då kan man ju lägga ansvaret både på kommunerna som inte kan upphandla vård och omsorg av de äldre. Men också måste man ju lägga ett minst lika stort ansvar på den privata vårdgivaren som tror faktiskt att man kan också tjäna pengar och att man kan också delta i den här nedåtgående spiralen som har varit. Man tror sig kunna bedriva vård under de här förutsättningarna. Det har också inneburit för personalen en ständig rörelse och omvandling av arbetsplatserna från kommunal regi till privata vårdgivare. Den ena privata vårdgivaren efter den andra som då avlöst varandra med, i och med att vården har upphandlats. Och det har fått väldigt stora negativa konsekvenser. Därför varje gång ett avtal löper ut så blir det stor oro på arbetsplatserna. Man vet att kommer en ny entreprenör,
då kommer också det troligtvis att bli med ett avtal och lägre kostnader, vilket betyder att folk får gå. Man vet att man får nya chefer och så börjar en helt ny organisation. Och då har vi sett att många av våra medlemmar, sjuksköterskorna, de drar sig därifrån därför att de vill inte vara med om ytterligare en förändring. Och då hävdar ju jag då att de här äldre personerna behöver också igenkända ansikten. Det är inte bara kontinuitet i kompetens att en sjuksköterska eller en annan sjuksköterska, utan man vill faktiskt också kunna möta samma sjuksköterskor under en längre period. Så att det här ständiga upphandlandet är en styggelse inom hälso- och sjukvård. Och vi har ett sådant system idag som tvingar kommuner och landsting in i ständiga upphandlingar och avtal när man marknadsorienterar hälso- och sjukvården. Folkpartiet och Moderaterna i första hand ville ha mer privata alternativ inom skattefinansierad välfärd. Moderaterna ville ju rent av ersätta den skattefinansierade välfärden med privatfinansierad välfärd, åtminstone i sina partiprogram. Men Folkpartiet hade ju då, framförallt Folkpartiet hade den här typen av idéer om skattefinansiering, skattefinansierad privatdrift, att skapa valfrihet inom offentlig finansierad verksamhet. Och när man fick makten då i början på 90-talet, Carl Bildt blev statsminister, Bengt Westerberg socialminister, och Beatrice Ask var som var skolminister på den tiden, så genomförde man en rad reformer. Man avskaffade lex Pysslingen, trummade igenom skolpengen, friskolesystemet, skapade den här lagen om offentlig upphandling och öppnade upp för utförsäljningar och konkurrensutsättning av ja, en rad olika saker. Bostäder, infrastruktur och välfärdstjänster. Lagen om offentlig upphandling kom 1992 och den gäller i alla EU-länder. Och den innebär att det finns beställare inom kommuner och landsting och de tar in anbud från olika entreprenörer, privata entreprenörer. Och lagen säger att de ska ta det billigaste anbudet eller det mest ekonomiskt fördelaktiga. Och det här gör att de flesta anbudsgivare då lägger sig så lågt som möjligt i sina anbud och tar bort alla kostnader som tänkas kan. I november förra året när de visade filmen om mig och min pappa så gick jag till Aktuellt. Och så frågade reportern sina frågor. Det jag inledde med att säga, det var ungefär att, jag kommer inte ihåg exakt ordagrant hur jag sa det, att jag sa att jag var glad utav den enkla anledningen att min pappa fortfarande lever och att Carema inte lyckades ta död på honom fullständigt. Idag är jag glad dels för att han lever, men jag är glad utav en annan anledning också. Jag ska inte säga vem som sa det till mig, men jag vet att sedan den filmen visades så har inte Carema vunnit en enda affär. Det glädjer mig otroligt mycket. Det finns ju en diskussion om vad är kvalitet och att det är svårt att mäta kvalitet och så vidare. Och de diskussioner jag har fått ta del av eller varit själv med i, så känner jag att man blandar ihop lite grann ordet kvalitet med det jag kallar för mänskliga rättigheter. Och vad jag menar med det är att ibland när man liksom säger att en människa får en tallrik mat, man har bytt en kiss i blöja eller någon har kammat håret och så har man lagt en person i sin säng för att ligga. Det kallar inte jag för kvalitet. Det är ju en mänsklig rättighet att vi får mat och ha god hygien. Totalt dominerande på sjukvårdssidan är Capio idag faktiskt. Inom äldreomsorg och omsorg om funktionshindrade har vi då Carema, Attendo som är den stora aktören där, och så inom personlig assistans då Humana, Olivia, Frösunda. En drivkraft som har kommit in då senaste, och sen 2005 i synnerhet, är riskkapitalbolagen. Och det är de som står bakom då de här större koncernerna mestadels.
Och det är ett finansiellt intresse kan man säga, eller ett spekulantintresse som har en 20-30 år på nacken beroende på vilket land man tittar på. Men hela idén är att det kallas för buyout eller private equity i USA och Storbritannien. Hela idén är att man köper upp etablerade företag och sen effektiviserar man dem, expanderar de här företagen under ett antal år. Och sen då ska man sälja bort företaget med en viss vinst då. Och det här skapar en avkastning som de kan dela ut till de investerare som har placerat pengar i riskkapitalbolagens fonder. Det är helt enkelt så att man raggar pengar från pensionsfonder och försäkringsbolag och andra rika personer som man då placerar i fonder i skatteparadis i första hand. Till exempel när Carema såldes till Triton så var det ju då riskkapitalbolaget 3i, ett brittiskt riskkapitalbolag, som sålde det till Triton för 8,5 miljarder. Då hade man då köpt det här för 2 miljarder 6 år tidigare. Min mamma har ju bott på Koppargården i 8 år alldeles snart. Och när hon kom dit så var det kommunen som skötte driften av Koppargården. Och då var det på det våningsplan där min mamma bodde då, så var det väldigt bra gäng i personalen. Det var väldigt sammanhållning och ingen personalomsättning, för att den avdelningsföreståndaren som hade ansvar för våningsplanet månade om personalen och såg till att de trivdes. Så att när min mamma kom dit så var hon ganska dålig och det tog ungefär ett halvår. Men sen var hon rätt pigg igen. Och hon var 86 när hon flyttade in. Så att hon var ganska gammal redan då. Men blev jättepigg och skojade med personalen. De drog fräckisar för varann. Hon kunde skvallra till oss när vi kom dit och hälsade på vem i personalen som var tillsammans med vem och hade varit tillsammans med vem tidigare. Och de dansade för henne, de sjöng för henne. Och så att hon fick verkligen en stimulans i det dagliga tillvaron där, för att vi kommer ju bara ibland och hälsa på, så att vi kan ju inte kompensera för all den tid hon är ensam. Och vad jag förstår så innan kommunen hade driften då, så hade Koppargården varit ut på privat drift en omgång tidigare med ett annat bolag, Attendo Care. Men det hade inte heller fungerat. Kommunen fick ta tillbaka driften av det här äldreboendet. Så att min mamma hade 3 väldigt bra år på Koppargården. Sen blev det september 2008 tror jag, när Carema då vann den upphandlingen och tog över driften av Koppargården. De allra flesta fortsatte jobba med kommunen som arbetsgivare, så att de slutade på Koppargården och det blev väldigt många nyanställda. Eller timanställda. Eller vakanser. Så från att det hade varit så under kommunens tid att personalen kom in och hälsade när vi var där och hälsade på. Berätta hur det hade varit sista tiden med mamma och om det var något särskilt. Så förändrades det till att det fanns ingen att få tag på avdelningen. Ens om man behövde hjälp med någonting. I det avtalet då som skrevs med Carema så har man godtagit den bemanningen. Så att, för att man har ju en total mängd tjänster som ska fördelas för att få till ett schema. Och då har man ju angivit hur många personer som ska jobba på förmiddagar, hur många som ska jobba på kvällen och på natten och så vidare. Och det är det som inte har liksom, där har man inte levt upp till det. Utan man har haft lägre bemannat. Det var ju det jag såg när jag var ute. Precis innan där så kom det också klagomål från anhöriga kring de här frågorna. Och det var då jag bestämde mig för att göra ett oanmält besök. Och det gjorde jag en fredag och när jag kom tillbaka på måndag så blev jag utskälld av min chef som var direktören. För jag skulle inte gå dit. Och då sa jag det,
du borde vara glad för att jag går dit. Så du får veta vad det är som försiggår och vad som händer. Direktören då i Hässelby Vällingby bestämde att jag skulle skriva att de uppfyller avtalet när det gäller bemanning. Och det sa jag att det gör jag inte. Och då fick jag höra att ja, men då tar vi inte upp ditt ärende på nämnd. Han skulle inte skriva på ärendet. Och då så sa jag det, ja men jag skriver på själv. Så att du behöver inte göra det. Nej, vi tar inte upp ärendet då. Så att det som jag tvingades att ta bort text. Men jag skrev aldrig att de uppfyllde avtalet. Det vägrar jag göra. Konkurrensutsättningen, entreprenadiseringen har ju skett samtidigt med, i varje fall under 90-talet, stora neddragningar av verksamheten. Och vi vet ju idag att personalen känner sig betydligt mer stressad, vilsen i sin yrkesroll och att också förtroendet för politiker börjar urholkas bland välfärdstjänstanställda. Jag har ju i en egen undersökning frågat personalen vad de anser om det här. Och det visar sig ju då att, och jag ställer samma frågor i den enkätundersökning till politiker inom äldreomsorgen som till personal inom äldreomsorgen. Det visar sig då att personalen vill att politikerna ska ta större ansvar för arbetsmiljö och organisationsfrågor. Och det gör faktiskt personalen oberoende av om de jobbar hos en privat entreprenör eller ej. Och det är alltså en överväldigande majoritet. Nu kommer jag ta ihåg siffran på raka arm, 70%, någonting sånt där. Överväldigande majoritet av personalen som gör själva äldreomsorgsjobbet vill detta. Politikerna, de tycker att de tar ett lagom ansvar för det här. Och av de tre ansvarsområden som jag frågade om så var arbetsmiljö och organisation det man ville ta minst ansvar för. Så här finns en skillnad då mellan politiker som inte vill ta ansvar för arbetsmiljö och organisation. Och i min undersökning var det ju så att de politiker som också vill entreprenadisera, de ville ta betydligt mindre ansvar för arbetsmiljö och organisation än de politiker som inte ville entreprenadisera i de här då kommunerna som undersökte. Däremot personalen, oberoende av om man jobbar hos en privat entreprenör eller ej, tycker att politikerna ska ta betydligt mera ansvar för det här än vad man nu gör. Alltså för organisation och arbetsmiljö. Jaha, vad betyder det då? Ja, det betyder det i det långa loppet. Om den här utvecklingen inte bara är tillfällig i min undersökning utan om den står fortsätter, och det tror jag den har alla tecken tyder på det, då kommer ju ett ökat missnöje med politikernas arbetsgivarroll att växa inom och underifrån de här institutionerna eller den här typen av arbete, oberoende faktiskt då av huruvida man är privatanställd eller ej. Man kan uttrycka det så här också, att personalen går helt enkelt inte på det här med att politikerna inte har ansvar. Man inser liksom att politikerna är ju de som har de reella påverkansmöjligheterna. Det är de som bestämmer vilken typ av vård som ska utföras och hur mycket pengar som finns till förfogande. Och så att man skjuter så att säga den här privata arbetsgivaren mellan sig och vårdpersonalen, bryr sig inte vårdpersonalen om man tolkar mina undersökningar. Det är fullt möjligt att tolka så. Jag är känsligt gods. Det gör ont när jag trillar från byggställningar, halkar på oljiga golv, lyfter de gamla. Min kropp saknar reservdelar, för jag är ingen maskin. Ni kan inte köpa en ny, för ni kan inte köpa mig. Människan i mig säger att ni inte kan ta mitt mervärde. För inget är mer värt än människan. Ni kan inte kalla in mig på kontoret och byta ut mig mot en snabbare modell. För jag är ingen maskin. Jag är människa. Jag är så nära.
Vi ser ju redan idag att det är vissa grupper som man inte vill och kan, tycker sig kunna ta emot i vården. Och det här sker ju väldigt subtilt och väldigt försiktigt. Men det är klart att det finns ju grupper i form av till exempel missbrukare som ofta också har psykiska sjukdomstillstånd. Ja, ringer de till en vårdcentral så svarar man att nej, vi har ingen tid för dig. Om 6 månader kanske vi har tid, men du kan alltid söka där och så kan man bli hänvisad till exempel då till sjukhusen. Så att en selektion att inte vilja ta de vårdkrävande och de tunga patienterna idag, det finns det redan. Och jag menar, har du en mycket starkare lönsamhetsprincip i för den här arbetsplatsen eller på det här företaget jag jobbar, när det blir ännu tydligare, då är det klart att då kommer det också vara andra som man inte vill ta hand om. Det är jag övertygad om. Och det är så det amerikanska systemet fungerar. De som kommer in, de som har försäkringar, för dem är väldigt många dörrar öppna. Och du kan erbjuds en fantastisk vård och en fantastisk vårdmiljö. Men det har ju en gigantisk grupp som står utanför. Som inte har råd och som inte har någon arbetsgivare som betalar deras hälso- och sjukvårdsförsäkring. Det är de kommersiella intressena som vill så att säga komma in på en för dem lönsam marknad. Det är ju en jättemarknad. Alltså svensk sjukvård är en av våra största industrier. Och de säger, här finns det stora vinster att hämta. Och de blockeras genom att vi har valt att ha en offentligt driven och offentligt finansierad sjukvård. Så att man måste komma ihåg så att säga varifrån drivkrafterna kommer. Och det är ju ingen slump att det är svenskt näringsliv och så att säga exportintressen och nyliberala krafter som plötsligt har fått ett väldigt intresse för sjukvården. Och det är ju inte för att i första hand förbättra sjukvården för de som har störst behov av den. Utan det är ju för att komma åt så att säga de vinstmöjligheter som ligger i att öppna upp och avreglera sjukvården. Nu passar alltså sjukvården otroligt dåligt i ett marknadstänkande. För det första så ska den fördelas efter behov och inte efter köpkraft. För det andra är patienten i ett enormt underläge, om man nu vill kalla en patient för en konsument. Vet ju inte vad man ska efterfråga, och doktorn är den som bestämmer huvudsakligen vad man ska göra. Så att doktorn har en oerhörd kraft genom att han representerar både den som bestämmer vad som ska göras och sen gör det. Och sätter man ihop det också i ett kommersiellt perspektiv, så är det ju en kanonsituation att både få bestämma vad som ska göras och sen göra det och få betalt för det. Så att det är den här spänningen som ska finnas på en normal marknad mellan likvärdiga parter som köper och säljer, den finns ju överhuvudtaget inte på när det gäller sjukvård. Och idén om att alla ska konkurrera med varandra, det visar sig ju att den höjer kostnaderna inom sjukvården. Och det är ju inte unikt för sjukvården. Nu har det ju kommit aktuella studier som visar att det är det typiska mönstret i många branscher. Om det är taxi eller om det är elmarknad eller vilken marknad det är som man har avreglerat, så har så att säga konsumenterna fått betala mycket mer. Hur kommer det sig att teorier som inte alls stämmer med verkligheten har kunnat leva kvar och påverka många beslutsfattare i så hög grad som det ändå har gjort, till exempel när det gäller konkurrens? Och jag tror att det är därför att konkurrensen är bra för de kommersiella intressena i ett inledningsskede för att öppna upp de offentliga, vad de upplever som offentliga monopolen. Men sen när de är inne på marknaden och har så att säga en starkare ställning,
då brukar de ofta säga nej, vi ska inte ha konkurrens ifrån de offentliga. För de konkurrerar inte på samma villkor. Och vi ska inte ha för mycket konkurrens. Vi ska ha väldigt långa avtal. Sankt Göran har ju ett avtal som är 6 år eller någonting. De har alltså garanterad vinst under 6 år. Så att då är man inte alls lika mån om konkurrens längre. Personer jobbar inom vinstdriven äldreomsorg och faktiskt en tredjedel av alla svenskar går till privata vårdcentraler och allt detta då skattefinansierat. Det är naturligtvis en stor omvandling. Vi ska inte överdriva nivån på det här än. Det är fortfarande under 20% av den totala skattefinansierade välfärdsverksamheten som drivs privat. Och det beror ju framförallt på att sjukvården, och då tänker jag alla sjukhus vi har, i huvudsak är offentligt drivna än så länge. Ända sedan 90-talets början när vi skulle harmonisera vårt budgetunderskott med EUs krav på hur många procents underskott man fick ha, så har man sparat i svensk sjukvård. Karolinska universitetssjukhuset till exempel, där jag har jobbat senast, har ett 2-procentigt effektiviseringskrav varje år inskrivet i politikernas krav på hur vården ska skötas där. Och det betyder ju en 2-procentig besparing. Och nu den här vintern när det blev influensaepidemi så såg man ju hur katastrofalt det utföll genom att man inte kunde göra en enda planerad operation som möjligen gick att undvika, utan enbart akuta operation där man införde stabsläge på sjukhuset, det vill säga det är näst intill undantagstillstånd, det är näst efter krigstillstånd. Och det berodde på att det var mycket överbeläggningar. Folk fick vänta jättelänge på akutmottagningen. Och anledningen till det här är att det inte fanns tillräckligt med sjuksköterskor. Att en av anledningarna till att det inte fanns tillräckligt med sjuksköterskor är att sjukhusen inte vill betala de löner som sjuksköterskorna kräver nu. För att det är en viss brist på sjuksköterskor just nu. Så att de har möjlighet att ställa krav på vilken lön de vill ha när det ska ske nyanställningar. Och, så att ända sedan sommaren 2012 har ju sjukhuset här i Stockholm haft för få sjuksköterskor. Inte kunnat öppna alla sängplatser efter sommarstängningarna. För att det inte har funnits någon som kan ta hand om patienterna som skulle ligga i de sängarna. Tänk om vi efter 20 års experimenterande, trots de här indikationerna nu som vi har från vårdvinstens föregångsland, nämligen USA, kommer fram till samma slutsats efter 20 år. Nej, det blev dyrare. Det blev mera ojämlikt. Då sitter vi där. Och du kan vara säker på en sak. Att de vinstdrivna vårdföretagen i det läget inte kommer att låta sig övertygas av några samhällsvetare som konstaterar det här. Och det kommer att bli jävligt dyrt att köpa tillbaka de här vårdcentralerna och sjukhusen från de här stora multinationella företagen som det då kommer att handla om. Är det något du måste göra? Är det något?
lagen om valfrihetssystem kom år 2009 och skillnaden är att då är det inte beställarna inom kommuner och landsting som väljer en entreprenör utan det är alla entreprenörer som vill få etablera sig utifrån vissa givna krav. Och sen är det meningen att brukare och patienter ska välja mellan utförarna på så sätt så ska effektiviteten höjas genom konkurrens. Men en undersökning jag har gjort och även EU-kommissionen säger samma sak. Att konkurrensen fungerar inte som det är tänkt utan det handlar mest om att personalen har fått högre prestationskrav på sig och alltså måste springa fortare. Ett exempel på hur effektiviseringen inom offentlig sektor har slagit ut är hemtjänsten. På 80-talet så var det vanligt att personalen gick hem till en brukare och var där ett par timmar och hjälpte till med det som behövdes. Men från 90-talet och framåt så har man skapat ett ekonomiskt tänkande och ett effektiviseringstänkande inom hemtjänsten som påminner om industriproduktion, att det är tidsstyrd daglig planering som drabbar både personalen och brukarna genom att den är minutstyrd och det är vissa aktiviteter ingår i ersättningen och andra inte. Och det blir upp till varje biträde eller undersköterska att få ihop dagen och även då att försöka få brukarna att få den omsorg de behöver och vill ha. Personalen har scheman som de ska följa som är fullständigt orimliga att sköta. Det går inte. Eftersom företaget inte får betalt för gångtider och gångtiderna är många gånger väldigt, väldigt långa. Så skär man ner på gångtiderna och då måste man ta tid från de biståndsbedömda tiderna. Så att brukarna får inte den tid de är tilldömda utav biståndshandläggaren. Och det här kontrolleras tydligen inte eftersom det här får fortgå. När det gäller prissättningen så fungerar det så inom hemtjänsten att kommunen bestämmer ett generellt timpris som gäller för både den egna utföraren och för alla privata utförare. Och sen är det upp till varje utförare att klara sig på de intäkterna de får och kontrollera sina kostnader. Och där kan man då agera olika utifrån. Som i den undersökning jag gjorde där jag jämförde en kommunal och en privat utförare i en kommun. Så valde den privata utföraren att bara ha hälften så många tillsvidareanställda och använde sig mycket mer av timanställda för att hålla ner sina kostnader. Och man hade även mycket sämre lokaler. Och den kommunala utföraren som hade så gott som alla tillsvidareanställda och bättre lokaler så fick den personalen jobba mycket hårdare för de måste hämta hem sina högre kostnader. Och på det viset så var de mycket, mycket tröttare och mycket mer slitna. Ja, alltså jag blev erbjuden ett vikariat här i vintras på hemtjänsten. Och jag nappade på det i och med att jag haft massor av dåligt betalda såna här tim- och behovsanställningar under flera år. Det utmålades som det skulle vara ett jättebra jobb och ja, jag kunde få fast anställning ganska omgående och så vidare. Så jag testade då, började 1 februari
Och jag var alltså chockad redan från första dagen. Alltså vi var ju två som gick tillsammans då. Men i alla fall, det var väldigt många man skulle hinna med. Och jag hade en 7 timmars tjänst. Så oftast var det en 14-15 personer man skulle hinna gå hem till. Och det var allt möjligt, från att ta upp dem på morgonen och göra allt. Och tvätta dem, byta kläder, och laga frukost, ge medicin. Och man ska också skriva i överallt vad man gör på flera olika ställen. Både för medicineringen och i hemtjänstpärmen. Och sen ska man trycka med den här pennan och komma ihåg och göra det in och ut hela tiden. Och sen var det ju vinter och det var långt att gå mellan alla. Och det var också jättejobbigt, för politikerna har inte ens räknat med gångtid mellan de olika kunderna, som de kallas för idag. Och man skulle stressa och springa i snön och snöstorm, och då var inte ens den tiden inräknad. Det betyder att man fick lämna de här pensionärerna mycket tidigare än man skulle behövt annars. Och sen på helgen då var det ännu värre, för då var det ju färre som jobbade, men det var fortfarande lika många man skulle gå hem till. Och sen var det flera som sjukskrev sig på helgen, för de var så slutkörda de flesta, de orkar inte mer längre. Och det blev att jag fick 21 stycken den helgen jag jobbade, som jag skulle gå till på 7 timmar. Och det var långt att gå mellan alla, och jag hittade inte ordentligt, jag fick gå med karta också. Och jag var helt slut varje dag jag kom hem. Jag bara satte mig ner och orkade ingenting, ont i fötterna, helt slut. Alltså jag kände att jag orkade inte vara kvar på det här. Det var en chock att jobba med det här mot när jag jobbade på 70-talet. Då var det ju helt underbart. Då hade man 2 timmar hos varje pensionär. Och då kunde man hinna med allting och hinna sitta och prata. Även den här sociala biten som de så väl behöver. Men idag då hinner man absolut inte. Och personalen, de bryter ihop rätt vad det är. Som då när vi jobbar på helgen, hon som skulle vara gruppledare då. Hon satte sig ner och grina och bara skrek, jag orkar inte längre. Det är så här varje helg. Jag slutar snart. Så sa hon. Och sen han som var fackligt ombud, han var ju alltså skyddsombud. Han sa till mig att han hade gått in i väggen 2 gånger redan. Och han hade försökt prata med politikerna om det här med gångtiden emellan. Men de accepterade inte det. Och han har försökt i flera år. Så att det här var en mycket dålig upplevelse. Och jag sa upp mig, så jag jobbade bara 1 månad. Jag orkade faktiskt inte längre. Så illa är det idag. I 1,5 års tid så har vi lämnat in siffror till exempel på hemtjänsten och på den här oerhört snåla tiden som gamla människor blir tilldömda som behöver hjälp och sånt. De siffrorna, de har vi diskuterat med media, de har vi tagit med politiker, de har vi tagit med pensionärsorganisationer och annat. Och ja, alla blir upprörda, men det händer inget mer. Det är väldigt svårt att komma ut i media. Hemtjänsten fungerar i det företag som jag har haft hela tiden mycket dåligt när det gäller de gamla och sjuka och sköra. De här som börjar bli bortåt 100 år gamla. De får inte vad de behöver. Det är medicin som glöms bort. Det är bristande kontinuitet. Det kommer nya, okända människor. En annan sak som kom fram i min undersökning var att på den kommunala enheten så var fler utbildade. Och man hade högre krav på kvalitet i verksamheten. Man hade fler äldre och sjukare brukare, medan det var någonting som inte påverkade ersättningen. Under de 7 år som jag har tillhört det här företaget så har personalen bara fått höra att företaget går back. Och de tror på det, personalen. Men jag undrar verkligen, hur kan det vara som så att ett företag går back under 7 års tid, men utan att lägga ner?
Det är tungt här. Flesta forskare idag är överens om att den så kallade New Public Management-rörelsen inom organisationsteori, alltså en ny offentlig företagsledning kan vi kalla det, har ju dominerat nu inom konsultbranschen, och det finns mycket böcker skrivna om det. Och det är en liksom retorik, ett språk förknippat med New Public Management. Och det är det här standardiserade företagsekonomiska språket. Produktivitet, kund, kostnadseffektivitet, process, globalisering. Men man kan också smyga in såna här lite mer med andra samhällsvetenskapliga ord. Tillit, förtroende, socialt kapital, humankapital, you name it. De flesta forskare är överens om att det här är en import från det privata vinstdrivna näringslivet, där man har försökt pressa på både organisationsformer och ett språk på en helt annan verksamhet. Och det är den verksamhet vi kallar då för välfärdstjänstarbete eller skolvård och omsorg. Man har alltså överfört verksamhetsmodeller från industriproduktion utan att ha tänkt igenom tillräckligt vad det innebär att med möten mellan patienter, brukare och personal som ska förbättra inte bara den fysiska utan även den psykiska hälsan många gånger. Men köp-säljsystemet, beställar-utförar-systemet, har det också lett till att man försöker att öka sina intäkter. De privata vårdgivarna, men även inom landstinget själva, söker att öka sina intäkter. Och det gör man då genom att man får betalt utifrån diagnoser. Och om det kommer in, gamla tant Agda kommer in med en lunginflammation, så blir hon ersatt utifrån lunginflammation och slags standardiserad ersättning. Men om man också då tittar att tant Agda faktiskt har en urinvägsinfektion, hon är intorkad därför att hon inte har fått tillräckligt mycket vätska på äldreboendet där hon har varit. Hon är också förstoppad, så hon har behövt lite extra lavemang. Hon har andra olika slags sjukdomar och symptom. Och ju mer du kan lägga på det där, så är det inte som sten på börda, utan tvärtom, du får ju mer pengar i påsen. Och det här leder ju också in oss som yrkesgrupper i en jakt på pengar och DRG-registrering, så att du kan öka intäkterna till den verksamhet eller den klinik jag befinner mig i. Och jag menar, det är ju inte alla intresserade av. Alltså, vi vill inte utbilda det för att vi ska samla intäkter till verksamheten. Min drivkraft som barnmorska är ju att kunna ge en bra och säker vård till gravida och födande kvinnor. Det är det som är min drivkraft. Om man tänker, till exempel det här inom vården, privatiseringen inom vården. Tänk till exempel att två privatläkare träffas, en är lite nedstämd när han förlorar en patient, har han dött när han blev frisk. Tystnaden på många sätt har brett ut sig i sjukvården. Det är ganska få gånger som våra företrädare i fack- och specialistföreningar verkligen driver kontroversiella frågor som vi som anställda, sjukvårdsanställda, upplever är svåra. Till exempel då långtidssjukskrivna och läkares problem med sjukskrivningar i förhållande till Försäkringskassan. Så att det finns mycket mer att göra för att bryta den här lite tystnadens kultur som håller på att utvecklas och som också delvis är beroende av att många anställda är rädda om sina jobb, och man har infört olika marknadssystem som gör att anställda tvingas agera på ett visst sätt för att ersättningen till vårdenheten ska bli maximal. Och tar man upp frågorna med till exempel sina lokala chefer
så är det ofta, blir det ofta en diskussion om att man inte får agera så att ersättningssystemen riskerar att slå ut vårdenheten. Det är ju en slags marknad som håller på att skapas både i den offentliga och den privata sjukvården. Och jag tror att det bidrar till den tystnad som man ser på så många håll i sjukskrivningsfrågan, men också i många andra frågor. Vi är ju totalt rättslösa. Det står ju i LSS-lagen att vi har rätt till vissa insatser. Om det har stora omfattande behov, så att säga. Stora varaktiga behov som inte beror på normalt åldrande. De har ju rätt till vissa insatser. Om det gäller de här grundläggande behov. Alltså för mig då, som är både blind och rullstolsburen. Och behöver i princip hjälp med all förflyttning. Jag var ju blind då 2007. Och då hade jag ledtagning sedan fram till 2010. Via LSS. Lagen om stöd och service då, till vissa funktionshindrade. Sen 1 maj 2010 drog Upplandsbro kommun här in ledtagare hit. Trots att jag då hade blivit sämre och hamnade i rullstolen. Och sen gick det till domstol och fick rätt i första instansen. Överklagade kommunen till kammarrätten. Absolut sista dagen för överklagande. Och kammarrätten ansåg att jag tillhörde inte personkretsen. Personkrets 3 då enligt LSS. Och så då drog kommunen in ledsagningen helt. Sen har jag varit utan ledsagare sedan dess. Sen sökte jag personlig assistans för ett år sedan då, 2010 måste det bli, i mars. Det har jag hållit på att överklaga också. Försäkringskassan anser att jag tillhör personkretsen fast har kommit upp i 20 timmars grundläggande behov enligt dem. Och sen har jag överklagat det, sen har jag ansökt hos kommun här nu. Jag håller på med rättsprocess mot dem också. Synskadegruppen tillhör ju enligt utredningen då, och lagen sedan 1993, personkretsen som ska ha rätt till ledsagare på grund av blindheten. Och sen har ju då de olika instanserna, rättsinstanserna, sagt att vi inte har rätten till det behovet. Och det sätter på inte en synskadade ledsagare via LSS. Då ska vi ha det via socialtjänstlagen och det är mycket sämre förutsättningar. Och då får vi betala för det. Vi kan betala från 0 upp till 400 kronor i timmen för att få ledsagare. Här ute kostar det 155 kronor i timmen. Så går jag ut och köper en tidning för 10 kronor så kostar den mig 165 kronor. Det är minimdebitering en timme. Visst är det så att det är i alla vårt intresse att få bukt med det oegentligheter som finns inom assistansen. Men att i expressfart bara ösa på med nya regelverk som tycks vara politikernas lösning på problematiken leder bara till större oro och rädsla bland oss assistansberättigade, samtidigt som osäkerheten bland handläggarna och Försäkringskassan ökat. Hur denna verklighet framträder den andra bilden av situationen idag, som visar hur personer med omfattande funktionsnedsättningar får sina hjälpbehov ifrågasatta och beviljas färre assistanstimmar. Hur Försäkringskassan börjar räkna minuter istället för att göra helhetsbedömningar och hur en del människors liv på detta sätt mer eller mindre slås i spillror. Jag blir lite orolig ibland därför att det är så lätt att skrämma upp människor. Om man driver upp någon form att nu ska det ta slut och nu ska det förändras och nu ska det bli så här. Och det är inte sant. För det är ingen som har den intentionen. Men sen så måste vi ju föra en diskussion. Vad ska kostnadsbilden ligga någonstans? Är det på kommuner? Eller är det på staten? Och om det överförs på staten, ja, då kanske det påverkar statsbidragen till kommunerna. Och då kanske inte kommunerna tycker att det är så roligt att man gör den här förändringen. Alltså det är många led i om man ska göra förändringar i en sån här stor reform. Jag tror inte någon i Sverige insåg varken hur viktig den här reformen var, hur betydelsefull den skulle bli och hur svår den skulle vara att hantera. Därför att det är ju, allting är väldigt lätt att hantera med när alla människor är ärliga och gör rätt. Det är ju de som saboterar reformen är ju de som är brottsliga. Sen alliansen tog över
så är det ungefär 800 personer som har blivit av med sin personliga assistans. Helt eller delvis. Och i och med att Försäkringskassan räknar bara aktiv tid numera. Det är bara från och med förra året, höstas här, börjar räkna enbart aktiv tid. Då blir det ännu fler som blir av med sin personliga assistans. Trots att det finns inga förändringar i lag, själva lagen. Det är en egen bedömning som Försäkringskassan gör och som de får förvaltningsdomstolarna med sig på. Det är samma sak det här med matsituationen om man säger så. Ja, i och med att jag kan stoppa maten i munnen själv, då ska inte den situationen räknas in i den personliga assistansen. Trots att jag inte kan gå och handla med mat och få den tillagad och uppskuren och framdukad på bord och sådana saker. Trots att jag behöver hjälp med det så ska det inte räknas in som personligt hjälpbehov genom grundläggande behoven. Enda gången man ska räkna matsituationen i grundläggande behoven med Försäkringskassan och domstolarna, det är om jag måste bli matad dessutom. Då först ska man räkna hela matsituationen. Portalparagrafen i regeringsformen, den lyder: den offentliga makten utövas under lagarna. Vi är styrda utav lagarna och utav den praxis hur högsta domstolen tolkar det här. Säger de att det är inte ett grundläggande behov att skära mat eller vad det nu är som det, då är det så, då är det gäller det. Och då blir det svårt för Margareta. Då kommer ju bollen direkt i hennes hörn. Då är det en systemfråga, hon äger systemet. Och för att kunna ändra systemet, då måste du rimligtvis ha ett underlag någonstans. Du ska ju redogöra för allt, från det du går upp på morgonen. Hur lång tid tar det att sätta på dig kalsongerna, hur lång tid tar det att gå till toaletten, hur lång tid tar det och gå på muggen och uträtta sina behov. Allt ska räknas i minuter och sekunder och kartläggas. Vända lite ett moment ska du göra så med. Allt från det du kliver upp tills du går och lägger på kvällen ska du redovisa i minuter och sekunder. Exakt. De har i vissa fall har gått hem till folk och stått med tidtagarur och lagat tid på när de har gått på muggen och stått i duschen och sådana saker. Så långt har Försäkringskassan gått. Om en högsta instans någon gång har sagt att så här, precis så här ska det tolkas, 38 stycken kammarrättsdomar bekräftar det här, då kan inte en svensk myndighet säga att vi struntar i det här. Vi tänker med det sunt förnuft, för då är det ett uttryck för vad högsta instans säger att hur lagen ska tolkas. Men ni kan säga att det är fel. Ja, det kan vi göra, men då blir vi opinionsbildare. Och det opinionsbildare är Agneta, och det gör hon just nu, helt rätt och riktigt, och Margareta. Inte en statlig myndighet, då ska byta jobb. Jag ska tillämpa lagen. Nej, från början så var det liksom att man konstaterade att man hade så pass omfattande hjälpbehov. Och då behöver man inte redogöra för allt i minuter och sekunder, då var det generellt så att säga behov som man tog. Att nu är det ju ett 30-sidigt formulär du ska fylla i. Allt ska beräknas. Sen ska en annan person bedöma om det är rimligt det du säger. Om jag säger att jag behöver på toaletten 20 gånger om dagen, ska en annan bedöma om det är rimligt. Anser de att det inte är rimligt, då får jag ingen hjälp. Trots att jag kanske har behov av att gå 20 gånger på dagen. Vi ifrågasätts alltid. Och det är samma sak med våra anhöriga. De ska ställa upp 24 timmar om dygnet. Enligt kommunerna. Helt obetalt så att säga. Så många förhållanden spricker på grund av att vi inte får den hjälp och stöd som samhället säger att vi har rätt till. När Stockholm införde LOV 2009, för det här stället då, så sjönk våra intäkter med 25% då. Och det blev en hård tid för oss. Vi var tvungna att dra in på en massa saker som har med kvalitet att göra. Så man kan säga att de här LSS och LOV är två lagstiftningar som krockar med varandra. Eller att LOV har varit ett sätt för kommunerna att ta sig runt LSS som rättighetslagstiftning. Enligt LOV så är de personer med utvecklingsstörning som går under LSS och själva ska välja då enligt det nya valfrihetssystemet. Och det händer väldigt sällan. Jag skulle, det finns några siffror om äldreomsorgen, en utvärdering att det är 3%, och jag skulle tro att det är ännu mindre av de här personerna här som kommer att välja då. Eftersom en börjar på något ställe så blir den ju kvar där. En flyttar inte in i en vecka i något boende och sen så trivs den inte och byter nästa vecka, utan en blir kvar där.
Så funkar den. Jag behöver någon trygghet i livet. Alla människor behöver det. De har det också bedömningsskalor, kommunerna. När Stockholm infördes hade de 7 bedömningsnivåer på personerna som ska ut i daglig verksamhet och sånt. Och då kommer det 2 från, det fanns ett bedömningskansli i Stockholm som kom hit och satte sig med personalen och gjorde upp. Och då handlar det om det med kvalitetsmätningssystem, så de bara mäter det som går att mäta. Och det som är det viktiga med det här stället är egentligen det som inte går att mäta. Det är mjukvaran och liksom själva verksamheten. Men det är de inte intresserade av, utan de är intresserade av om folk skiter själva, äter själva och kan prata och allt sånt där som går att mäta då. Och sen hamnar det här då är ju att vi ska sätta och prata om hur dåligt det går för människor för att vi ska få in pengar i verksamheten. Annars så hamnar alla som etter då, och där finns det inga pengar överhuvudtaget att få in i verksamheten. Vi har ingenting att bedriva verksamhet med, så att säga. Det hemska normaliseras på något vis. Det är väl det värsta kan jag tänka mig. I början så upprördes man väldigt mycket av någon som inte fick sjukpenning när man var sjuk till exempel. Eller som de första som blev utförsäkrade från Försäkringskassan och sånt där. Och idag så är det en normalitet. Den är fruktansvärd, men den är normal. Ingen människa skulle köpa att det var 24 barn i en barngrupp på dagis vaktade av 2,5 personal. Ingen skulle godkänna att det var 60-80 barn i barngrupperna på fritidshem. Ingen skulle liksom gått med på det här då. Men det är ju någonting som stegvis har blivit försämrat. Ingen skulle gå med på att du fick duscha var 14:e dag. Om du var gammal och behövde hjälp av hemtjänsten. Jag hade lidit skeppsbrott, hade drivit vind för våg. Jag satt och väntade på poststationen på ett norrgående tåg. Måste hem och hämta andan, måste badda mina sår. Det var sent. Det var i Uppsala och på bänken strax bredvid satt en timid liten äldre dam som säkerligen var minst 70 år. På ett gäng av ordens busar levde fan en bit därifrån. Jag tittade aldrig ditåt, men jag har koll i ögonbrån och såg hur några kom emot mig och då kände jag alla igelkottar härja i mitt bröst. Men då hörde jag en röst, för den äldre damen reste sig och såg på dem och sa: nu får ni ge er, sluta bete er. Vi är väl ändå människor, eller hur? Och våran fria vilja, den sägs ju skilja människan från djuren, så låt oss därför välja att inte bete oss som djur. Den sa hon inget mer, men såg på dem med öppen blick. Och de stirrade ner i golvet och så muttrade de och gick. Och jag fattade ingenting, jag trodde knappast det var sant. Sen satt vi där och pratade. Hon var 72, på väg till Noringrå, där hon jobbat nästan hela livet som bespisningshand. Och när sen vi satt på tåget, där och satt vi där med varann. Hon hade varit i Uppsala och hälsat på sin man. Han låg på Akademiska efter en operation. Vi pratade hela natten om både smått och stort. Resan gick så fort, hon lämnade mig med dessa ord på Långsele station: nu får du ge dig, sluta bete dig. Vi är ju ändå människor.
människor, eller hur? Våran fria vilja, den sägs ju skilja människan från djuren, så låt oss därför välja att inte bete oss som djur. Det där är många år sedan nu, när jag hade gått i kval. Och sen dess så har jag seglat på livets stora hav. Jag har försökt att navigera ibland alla lömska rev. Försökt att vara människa, det har ordnat sig. Livet är okej, och jag vet vem jag kan tacka för att allt blev som det blev. Men när jag sitter framför tv eller läser tidningen, då förpassas jag till Uppsalas järnvägsstation igen. Varje gång Karemas slötter hotar mig i ögonvrån, då kan jag i min förtvivlan och min ilska känna tröst. Då kan jag höra en röst från en äldre dam som reser sig och som säger ifrån. Nu får ni ge er, sluta bete er. Vi är ju ändå människor, eller hur? Våran fria vilja, den sägs ju skilja människan från djur.